välkomna till sommarvloggen. Idag ska vi till Arboga. Och titta på lajvare. Ja, medeltidsdagarna. Ja, då ska lajva medeltidsdagen. Det ska vi titta på. Då ses vi. Jag vill ta en paus först. Ja, vi stannar här vid Högsjö värdhus. Verkligen varmt. Vi får se oss svettas vidare under den här vloggen. Då ses vi när vi är framme i Arboga. Nu är vi i Arboga. Och tälten är tillbaka. Då ser vi så riktiga medeltid. Ja. Ska vi fortsätta och leta efter lite mat? Ja. Ja. Här börjar det. Ja, det är det första vi ser här nu. Ska vi gå och leta efter mat? Ja. Mat. Ja. Ja, det var mat. Ja. Och det blev kebabtallrik. Och inte sponsrad. Nej. Inte sponsrad. Nej. Jag tog det här och en klassiker, inte heller sponsrad. Det var länge sedan. Nu ska vi äta. Nu händer något, men jag vet inte vad. Undrar vad den där pajsen håller på med. Kan inte du vara med då? Rolig du är! Du får se, ta den här handen. Ser ut som ska vara någon. Är det en jonglering ni gillar eller dumheter? Dumheter. Perfekt, det var det vi inte tänkte. Man brukar alltid fråga, vill ni se de snälla på eller den elaka på? Elaka på! Ja, det här är nog kanske mer för barn, känner jag. Och det är klart, så vi ska dra vidare. Och leta efter kniv har vi fått beställning på. Eller hur? Nu blir det skattjakten. Vad har vi gjort? Nu lämnar vi den här platsen. Här var det även en sim. Ska vi spela ikväll, antar jag? Nu ska vi ta på rätt moment. Kolla redan där. Ha? Kolla redan. Det måste bli varmt, va? Det är varmt. Han var rödhårig. Ja. Han tappar igen. Här fanns det skyltar. Stortorget, Adelsparken, Bergmansparken och Kyrkparken. Det var där vi försöker hitta lite mer. Vi ska till Kyrkparken. Till. Se om vi kan hitta knivar och sånt. Svärd. Vi börjar med Kyrkparken, för det är vi en kyrka och de har ju mycket för vapen. Ja, korståget. Vi minns korståget. Nu för tiden är de inte så mycket för vapen, men förr. Ja. Stadriben. Det är någon som trummar här också. Det måste vi se. Vem är det som trummar? Det måste vi se sen. Ja, vi får se om vi hittar rätt. Väldigt mysig stad här borta, tycker jag. Kan som vi var i vår en annan sommarvlogg. Jag tror vi hade det i sommarvlogg, eller? Någon av somrarna så gick vi in i kyrkan och tittade. Väldigt populär. Så nu är vi på samma ställe igen. Passar nu med lite tisdagarna. Ja, de här vi lyckats parkera ett annat år. Ja, visst. Lite tur. Vi bara svängde in här och tänkte inte så mycket på det. Nej. Ja. Nu börjar vi närma oss. Här var den andra parken tydligen. Där var de som trummade. Ja.
precis där efter den här kyrkan. Så här gick till för. När man inte passar in. Ja, så ska du. Jag har inte Vad heter det? Jag har är det ett svärd? Är det riktiga? Mm. Är det riktiga? Det är bollarna som jag ska slåss med. Ja, det är inte riktiga svärd. Ja, säg du, ska vi avsluta den här i Örtagården? Ja, det kanske vi ska göra. Kanske blir lite bilder på hemvägen eller så, men... Vi kanske ska visa vad vi har köpt då. Det blev honung. Honung. Så blev det... Örhängen. Mm. Sen tackar vi för den här sommarloggen. Mm. Peace. Hejdå.